OI är FLTV, NC, och OI är då Open Innovation. Och i och med att det kommer från Göteborg så måste man alltid fixa till det, så det handlar alltså inte om Open Innovation, utan det är alltså då Öppen Innovation, Open Innovation. Det handlar om att samarbeta, det är ju fusion, att man jobbar med dem. Hade lyckats att då sitta och prata med Richard Ström i lördags på en konferens i Berlin, och han kom fram med sitt koncept om Open Innovation 2003, det var som tidigast 2004 på konferensen i Minneapolis. Han tog upp i sina bilder som sen jag har gjort och bilder till som han använde. Men det börjar alltså med att vad är in-house innovation? Jo, det är varför gör att vi använder de här interna resurserna för att nå till den existerande marknaden. Ingenting konstigt med det. Men ibland för att nå ut till andra marknader så går vi gå på den fronten. Och när vi går mål på det sättet så kan vi använda det till att titta på nya marknader och då andra typers marknader. Så att vi kan ta och sälja ut en del av våra egna resurser. Vilket vi har gjort på SCA. Vi har ju sålt ut det som var de Mölnlycke Healthcare förut. De gör kompresser och annat till ett annat bolag som passar efter dem. Vi kan också ta in kunskap utifrån, och det här är vad som kallas för outside-in innovation. Sen så kan man också ta in startups från omvärlden, och 50% av de breakthrough-projekt som finns på SCA, de har faktiskt börjat i de små startups utanför SCA. Men det är faktiskt att stora bolag har man stora handskar på sig och vill se resultat ganska fort. Men för att kunna göra det så är det att vi älskar att de tittar på saker som kommer in och som redan har en substans som vi med våra muskler kan ta snabbt ut i marknaden. Men det finns också i en del fall att vi tar och bildar joint venture med andra bolag, och som för att hålla dem borta från alla processer och templates och allting som vi har på de stora bolagen, så sköter de sig bäst utan. Och sen när de har vuxit till hyfsat starka så att de kan hävda sin egen art, då tar vi inte till. Innovation på SCA, det definierar vi som att innovation är att skapa eller hitta. Vi behöver inte göra allting själv. Men om vi hittar någonting där ute, men insiktsfulla lösningar och att ha dem ut på marknaden. Och det här tog ett par år att få igenom på alla plan, men nu vet alla på SCA att invention och innovation är inte bara att det ena är en felstavning av det andra, utan det är de facto två helt olika saker. Men open innovation, vad är det då? Jo, open innovation för oss är att vi gör en fusion ändå mellan in-house innovation och att vi tar det utifrån. Och det är att vi tar och jobbar med open innovation. Det handlar inte om att outsourca saker. Absolut inte. Utan det är att kombinera kunskap som vi inte har själva, som inte tillhör våra core competence. Köper vi utanför och inte. För kunskap numera är en handelsvara. Man behöver inte forska fram allt. Så att varför gör vi det här på SCA? Jo, det är för att först och främst så ska vi ta fram nya hjärnor, alltså lika kunskap som finns hos andra. Hur duktig man än är inom sitt eget bolag så kan man ge sig tusan att det finns de som är minst lika duktiga utanför. Och det andra är att vi försöker få att låta någon annan göra gör att vi kan göra det som vi är bäst på. Så att det är ren specialisering helt enkelt. Att vi får saker och ting gjorda på ungefär hälften så lång tid som om vi skulle starta från scratch själva. Dessutom så får vi en massa olika spår att följa. Jag är jägare så jag kan berätta en hel här också. Berätta vilka spår det här är. Men det är viktigt att inte bara bli kär i sitt eget spår först, utan att det finns andra spår att följa. Sen att se andra processer. There is more than one way to skin a cat. Och att se hur andra
stora företag tar och gör sina processer framför att göra en vidare. Sen gör vi det för att vinna tid. Och vinna tid så vinner pengar. Det finns en undersökning som har visat att man kan bara på insparningen tjäna ungefär halva kostnaden. Och sen så får man också högre kvalitet på det man får en kreativ touch på det som man kanske kommer. Vi jobbar ihop med en firma som heter Innocenti. Det finns ungefär 100 stycken intermediärer, det kallas även för intermediärer, som tar och förmedlar kunskap till det här är en kostnadsbaserad firma. De har ungefär 40 stycken anställda bara, och de flesta av dem är IP-experter. Det de gör är att de tar kontakt med oss eller via SF eller andra och det säger, är det någonting som inte ni kan som ni skulle gärna vilja ta och koppla ihop med det som ni kan? Och så tar de och skickar det här i sitt nätverk som är alltså nu ungefär 270 000 personer över hela världen. Och det kan vara forskargrupper i Sibirien, eller det kan vara professorer från Kanada som är less på att bara lösa sudoku, utan de vill ha någonting riktigt att sätta fingrar i. Någonting riktigt problem som de dessutom kan få till pengar. Och sen när de har löst det så skickar de in sig och det som uppföljer kriterierna bäst som vi har satt innan, de får pengar. Och det är ibland så betalar vi för att få patentet också, så betalar vi 10 till 15 000 dollar. Och det är fortfarande förbaskat billigt. Beroende på vad det är som vi har sökt och den nyckelposition. Vi har här och så får de pengarna tillbaka och vi har en årlig avgift till Innocenti. Det var ett exempel från när vi skulle ta och då se hur kan vi detektera olika bakterier och virus, vilket är viktigt för oss på SCA-hygien. Och då så fick vi alltså in från hela världen 434 stycken aktiva grupper jobbade med den frågan. 28 stycken kom fram med en lösning och de tog de 2 SCA och betalt. Det här är en fantastisk affärsmodell egentligen. No cure, no pay. Vad som passar in då? Jo, vi har vi kan se på innovationer på lite olika sätt. Vi kan och se att sånt som kunden inte ska märka igen. Det är när vi gör kostnadsbesparingar, byter ut ett material mot ett annat. Och det är samma produkt som vi säger, fast vi behåller människan för att göra det. Eller så är det att vi gör en liten uppgradering. Det är, vi kallar det för innovation, fast det är mer en renovering. Sen tar vi och har nästa generation, det är någonting som är märkbart, riktigt märkbart för kunden. Att sen så har vi den här breakthrough. Och Andreas Lars är inte så skrämt. Det har visat sig att det är enklast att ta in open innovation när man jobbar mer på längre sikt och med riktigt stora grejer som är nya för oss. Då har vi inte den kunskapen själv. Och innan vi ska ha den där kunskapen själv så prövar vi då, är det här någonting som man kan göra någonting av? Men titta bara också att innovation är det möjlighet. Och det finns en del downsides också på open innovation. För att det kan ju göra det mindre roligt. För att, om ni har läst den här flow-teorin av han vars namn jag inte kan stava, men som jag kan i alla fall säga. Mihaly Csikszentmihalyi. Han är en psykolog från någon öststat som jobbar i USA. Och han har talat om the flow. Och the flow är egentligen här. Om man tar och har, här är den challenge som man har, den utmaning som man har. Och här är hur duktig man är.
Om man får en utmaning som är för stor, då blir man tokstressad. Om man får en utmaning som är för liten, då blir man stressad fast med en annan typ av stress och som gör att man blir less och inte presterar som man gör. Man får någonting här inne som är lite större nivå på än vad man själv kan. Och så lär man sig under vägen. Så precis när man kommer upp in i det här området där man blir tokstressad, så löser man det. Och så går man tillbaka och så får man ännu mer. Det är så himla kul att känna att man växer med uppgiften själv. Och därför de flesta forskare, fast oftast är dåligt betalt med ett par forskare, så hoppar de in på det för att det handlar om att förverkliga sina egna drömmar. Och ska man bygga på det någon annan har gjort, får man inte vara med om det här roliga i början. Så att det är ett hinder att överkomma, att man måste lita på andra, kunna bygga saker på andras grunder och inte börja från scratch. Det var en gång som jag gjorde att man, när man startade ett projekt, ville man inte titta vad som man hade gjort förut, för man ville tänka på sina egna banor. Det är ganska egoistiskt, inte bra för det. Men så här, det är då spöket, det ska bort. Det andra spöket, det kallar jag för do-it-yourself-spöket. Och det här, tänk på boken av bilder. Man har gjort den här själv och man har bara tittat lite på den här mannen och fasen är den lite snyggare än den här bilden som man såg med Ikea. Att man vet ju att det här har jag gjort och när vi bara får 3,5 timmar nu. I och för sig är man duktig på det så det ska ju gå för det. Men att det har visat sig, de gjorde en test på en fabrik en gång, att de sa att vi ska ha ett lotteri på en golfresa till Mallorca. Hälften av arbetarna fick ta och då skriva sina egna nummerlappar, eller lottolappar, med en 5-siffrig kod. Och de andra fick färdiga nummerlappar. Sen så sa man att tyvärr, vi kan, av skattemässiga skäl, vi kan inte göra någon resa till Mallorca. Så vi kör tillbaka era lottolappar. Hur mycket vill ni ha era lottolappar? Och som hade gjort sina egna lappar vill i snitt ha 5 gånger mer för sina lappar. Trots att det bara var 50 kor. Det man har gjort själv, det visar sig att 3 till 5 gånger överskattar man det är värdet. Om ni vill titta på det kallas ett förutsägbart rationellt beteende. Om ni inte har läst boken förut, Think Fast and Slow, den är etta på engelska pocketlistan av han som fick Nobelpriset i ekonomi 2002, Daniel Kahneman. Och han var inte ens ekonom utan han är psykolog. Pappa till behavioral economics. Det är en sak som man måste ta tag i. Är det som på det BAS att de hade ett annat spöke. De hade i 5 års tid misslyckats med att ta fram en lösning på ett problem. Och BAS är ju då alltså världens bästa kniv, det är ställsköpen. Och så säger den här jackachefen att men det finns ett nytt sätt att titta på det här. Ni ska ta kontakt via Innocentium och se om det finns någon annan där ute som kan göra någon som ni, era klumpar, inte kan göra. Tacka tusan att inte de vill se att det finns en lösning där ute. För att det vore att undervärdera sig själv. Och det här är en väldigt vanlig reaktion också, som man bara måste vara. Jag har på SA jobbat med att det här är inget hot mot din kunskap, känner jag detta, utan det är kompletterande till vad vi gör. Jätteviktigt. Tafsa inte på deras kunskap, på deras stolthet och deras egen kunskap. Det ska vara. Därför är det viktigt att man här gärna att man tittar på att man måste ta det här till strategi. Det måste vara uppe så att management tar upp och predikar om det. Man måste få den här kulturen att det här är kompletterande till det som du gör. Och det är absolut inget hot mot dig. Det är ingen outsourcing. Man måste kommunicera när man väl har lyckats. Och man måste finna det här win-win. Det är inte sin kraft att man är ett stort företag. Man kan spisa det. Och man måste jobba med det och man måste se på vilka vill vi ha på sikt.
innan man vet det kan man pröva genom att köpa in det också. När man jobbar med Open Innovation så är det då att man måste titta på varför gör det överhuvudtaget. Tänk efter. Och vad är det som är vårt behov egentligen? Och som Einstein sa att om man fick en timme av att titta på en ny uppfinning skulle han ägna 90% av tiden till att fördöva problemet. Och det här är en väldigt bra läxa som vem ska vi göra det med oss och det gick av det andra och hur ska vi jobba med det här? Och vi har tittat på att på SCA har vi då ett ekosystem där det förstås då är SCA i mitten av men att det finns Open Innovation källor var som helst ute. Det finns hos våra egna MDs, alltså andra avdelningar, där det finns av våra vanliga suppliers, våra preferred partners, eller hos akademia, eller hos vem som helst där det ligger i centrum. Så att det här är som jag sagt en no-brainer att det börjar med Open Innovation, innovation. Det är en affärsmodell som håller jättebra. Så att det är bara att sätta igång och göra det. Det är bara att besluta sig. Men det är inte så lätt det heller. Men det här är ett exempel då. Att om det är 5 stycken gubbar som sitter på en trästam i en stor göl och 4 av dem tar bestämmelse för att hoppa i vatten. Hur många sitter det kvar på sand? 4. Nej, faktiskt nästan rätt. Det är inte en effekt, utan det är 5. På grund av att bestämma sig för en sak och att se det är tyvärr två helt olika saker. Hur mycket är någonting väntenhet som cirkulerar? Ja, gud i världen. Men det går att komma över det. Ja. Är det väldigt mycket den här frågan om prestige, både organisatoriskt och på individplanet för att få igenom sådana här saker? Absolut, men vi ser på då AstraZeneca-exemplet som tog pride verkligen var att kanske det var, jag hörde en av våra kära konkurrenter då, en liten firma, heter Procter eller någonting annat. Den här gubben, tysk, som var en öppna så. The notion of do it yourself is a short path to diminishing returns. Och Procter har ju verkligen visat då att de verkligen kan det här. Deras Swiffer exempelvis, eller elektrostatiska golvmoppen som de köpte av ett japanskt bolag. Patentet aldrig färdigt, maskinerna är färdiga, men japanerna hade inte orkat att marknadsföra det på världsplats. Av det stämplade med okej, som med tomten på julafton och så vidare. Eller att de tog fram själv ändå glasförpackning där och sålde den till Clorox för att de hade ett bättre märke för att marknadsföra det. Och så delade de på det vinsten. Så jag tror väldigt mycket om det här co-opetition, att man samarbetar med konkurrenterna. Att det finns en linje där också. Men det är att slakta gamla kor, helst heliga, för att komma över det. Så att kör igång för tusan. Jag kan hjälpa er med kontakter till Innocent, sätt att jobba, lärdomar som vi håller på med det i 8 år nu. Och det lönar sig. Så, ja, Malin. En fråga. Har ni inte någonting på skillnaden mellan olika? Har ni inte någonting på skillnaden mellan länder och kulturer? Sverige är ju en sån här individuell kultur att do it yourself är liksom en hederssak. I många nivåer. Den som är mer kollektiva i grunden. Skiljer det här sig någonting? Har inte kollat, men jag kan mycket väl tänka mig att det är skillnader, ja. Däremot så i Sverige har vi om det är någon som kan jobba på det samarbetet så är det vi och svenskar. Visste ni om att 78% av alla vuxna svenskar litar på andra vuxna svenskar? Danskarna mellan 70 och 75%, Londonborna 35%,
Amerikanerna 20-25%. Sydamerikanerna 13% i snitt. För man vet ju inte, de kan ju komma med en kniv i ryggen. Men det här är en naivitet som vi har, som vi bara ska kunna utnyttja. För att det gör att det första initiativet till att samarbeta om saker, då har vi en inneboende, en genetisk eller inlärd fördel. Så att det här borde vi ta mera. Men jag kan säga att nu i maj, mitten på maj, fast det var färdigt, var vi på en hemsajt på SCA, så öppnade vi upp för samarbete med andra. Där vi sätter ut, det här skulle vi gärna vilja att du tar bidrag med. Men vi tar, och det är också en grej, vi tar bara in patenterade lösningar. För annars kan det komma surt efter. Så, tack för mig.